Stadium Event, precis som tidigare. Jag är väldigt tacksam över det här eventet, därför att jag tycker egentligen inte om Quick Match. Och det är så jäkla trevligt att ha ett lite annorlunda avslappnande spelläge. Och saken är den, anledningen till att jag inte tycker om Quick Match, det är för att... Alltså jag har blivit lite beroende av att ha poäng och satsa. Alltså jag tycker om att satsa min ranking även när jag förlorar. Och jag spelar solo queue. Så liksom... Kanske inte det smartaste, men... Jag ser fram emot att de i framtiden förhoppningsvis skaffar så att stacks har annorlunda köer eller MMR. Men å andra sidan... Man drar ofta fördel av köerna också. Alltså det är väldigt ofta som man hamnar i liksom en 4-stack. Alltså kanske den 4-stacken inte är speciellt bra, men det får stå för den. Ja, jag tänker banna Clash. Om de envisas med att Echo ska bannas, så ska fan med Clash också bort. Ingen tycker om Clash. Så banna, banna, banna. Gott! No vote. Jag överväger faktiskt Castle. Det var ett tag sedan som jag spelade honom. Och vad är det här spelläget? Nej, jag kör nog Valkyrie faktiskt. Fienden brukar vara så duktiga på slutkamerorna, så att få dit nya kommer vara en prioritet. Jaeger's worrying tendency to ignore incoming projectiles is mitigated by the positive morale his presence conveys. Det och Jaeger skickar en massa dokumentärer till sina vänner i... vi sätter tillbaka den och fixar allt utomhus. Vi behöver egentligen inte kameror utomhus, därför att de vi har får räcka. Säger jag som knappt spelar väl för det. Det finns ingen kamera där, så vi tar nog en... Det hörnet. Man ska egentligen undvika att landa... Att landa kamerorna precis i hörnen, men ändå så är det där jag siktar. Vi plockar upp. Jag har en Thatcher där också. Ja, de har en... Vi fick en injure på det där. Nigga pickup. Jag fick två av dem i alla fall. Det får räknas.
hittade lite sent eftersom de lyckades få... Ah, fan också. Alibi är lite i knipa här nu. Och väljer att exponera sig lite för mycket skulle jag vilja säga, men... Maverick coming up behind you. Kamerorna är användbara förutom att... Blending on it. Där har vi... Har jag liksom ingen visual på A. Well done. Good job. Det var bra spelat av Alibi. Jag började, Alibi plockade resten. Vi kör väl samma då. Förutom att vi ska se till att ha... Weapon skins också. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. Yes. What ser vi till att det är? ADS deployed and ready to go. Det kommer där. Det kommer där. Vi har väl lite tid och mycket att göra. Ja, bra. Alibi. Då kan vi stå... bakom Alibi här. Här kommer de. Alibi kommer dra eld åt oss, men... Fienden är nedkämpad. Vi ska se om det finns någon annan där. Nej, det fanns det inte. Var är de jävlarna? Loading new magazine. Om vi inte kan skjuta dem från trappan istället. De kan ha passerat här, men... Jag tänker vänta här. Jävlar borta. Vi
gick ju inte helt dåligt med Valkyrie alltså. Tre den rundan, två första rundan. Vi fortsätter med det. Attackers need to locate and defuse bombs. Bomb located by attackers. Där hittar de jäkligt fort. Speed, little fella. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Attackers are heading out to defuse a bomb. Vi sätter ner lite saker här. Så. New feed active. Finns en... Någonting finns det här inne, men... Unrolling razor wire. Changing mags! Fan vet vad fiendens drönare finns. Reloading mag. Never mind the fact that K gör så jävla mycket. Boom, baby! Attila is on! Jag hade ingen aning om att vederbörande... Jag hade ingen aning om att vederbörande var där. Jag bara... chansade. Det är någonting jag känns att vi kommer att behöva fortsätta med. Loading new magazine. Reloading. Lite täckande eld. Det fastnar på ett klick, det är en makalös manik. Där hade vi Maverick som inte verkar begripa att man inte kommer igenom där. Jag fryser om mig. Jag vet inte vad Ying håller på med, men det går inte för Ying. Laddar om. Där borta. Och springer tillbaka. Det är också Maverick vi... It's a Maverick, look out. I know. 15 seconds remaining. Watch up! Det blev ingen killcam där, va? Nej, vi fick ingen killcam med det. Match point. Catwalk.
Vill vi utsätta dem för sovjeter eller Thatcher? Jag utsätter dem gärna för Thatcher. Kalle, Ying, Maverick, Sofia, Thatcher. Jag ser ett problem här. Vi har ingen heartbreacher. Let's be sweaty. Här var det ingenting, ingenting, ingenting. Här var det ingenting, ingenting. Så, Ella. Inte förvånad. Vi får se om Ella kommer vilja duel. 10 seconds remaining. 5 seconds left before insertion. Attackers are moving to defuse a bomb. Vi kollar om de vill köra run out. Ja. Kanske de vill. Du får en EMP-granat som tack. Jag tycker det är kul att de använder det absolut sämsta rummet för ändamålet för att försöka pika. Du vill aldrig pika i det här rummet. Drones activated. Vi skickar ner en drönare då och ser dem. Nej, de är inte kvar. De är inte i trappan heller, intressant nog. Trappan är annars ett riktigt jäkla pop istället för dem att vara på. Fan, det är... Nej, du får inte skjuta på mig, din jävel. Frågor på det. Gott, utgå. Reshot ready. Rörelse. Så att ingen är bakom mig. Bra. Ah, vi kanske... Run to B, man. Run to B. On my way. Attackers have dropped the bomb to fuse. Oh, bad timing. Bad timing, bad timing. Det är ju väldigt bra att de säger åt mig att göra någonting sånt som någonting som kommer döda, men okej. Okay. Catwalk och Thatcher kör vi väl igen då. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. Attackers have located a bomb. Uh.
Jag hatar det faktum att jag alltid glömmer bort att det finns en entré för drones på taket. Jag glömmer alltid bort det. De är inte på markvåningen i alla fall. Inte för att jag väntade mig att de skulle vara där. Det gjorde jag inte. Attackers have discovered the location of a bomb. Allies on the ground floor. Attackers are moving to defuse a bomb. That's a spring. Tar vi en titt på vad som finns här nere. Ah, Vigil. Hej, Vigil. Och Vigil är nu antagligen i trappan, skulle jag vilja säga. Vi väntar tills Vigil slutar fåna sig med sin störning. Vigil in here. Hoppas att mitt lag kan ta igen det här då. Jag gjorde mitt på defensiven. Vi får Men jag är ändå sur. Därför att det var verkligen minimal aim som var off där. Den borde inte ha varit det. Dessvärre är våra drönare inte särskilt optimalt placerade heller. En av dem kommer i alla fall röra på sig. Så länge det inte är Maverick och... En minut. Kan bli tight. Reloading. Eldupphör. Nice, bra. Ladda om. Well done. Jag fick fortfarande MVP, så jag är nöjd. Thanks for carry. Och räcka så. Jag är för trött för att fortsätta. Fick ju för sig ett battle pack, eller alpha pack från... Vi kan ta en titt och se vad som låg i det i alla fall. Inte riktigt min stil, men vi kör på det.